Mediebyrån Podcast. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Mytpodden. Den här gången har jag två gäster, två av mina väldigt betrodda arbetskollegor på mediabyrån. Rickard och Alex, väldigt välkomna. Tack så mycket. Tack. Vad är en kyrkgrim? En kyrkogrim är ett väsen som vakar över kyrkor och kyrkogårdar. Var finns kyrkgrim? Kyrkogrimmen finns på kyrkogårdar där den sköter sitt arbete som en väktare. Är en kyrkgrim farlig? En kyrkogrim är inte farlig så länge man respekterar kyrkans regler. Hur ser en kyrkogrim ut? En kyrkogrim kan se ut som en katt eller något annat väsen beroende på vad den hade för världsdjur. Kan en kyrkogrim gå under andra namn? En kyrkogrim kan gå under ett annat namn som kyrkorå. Hur skapas en kyrkogrim? En kyrkogrim skapas genom ett offer som symboliseras med ett djur, en hund, en katt, en oxe eller en tupp som murades in i kyrkan när den uppfördes. Vakar kyrkogrimen ständigt över kyrkogården? Nej, en kyrkogrim kan ibland ta skepnaden av en nattram och flyga iväg från kyrkogården. När kyrkogrim är i kyrkan, har den någon annan roll än som bara vakt? Kyrkogrimmen slänger ut sådana som uppför sig illa under gudstjänsten och nafsar dessutom efter barn som leker inom kyrkans gränser. Är en kyrkogrim liknande något annat väsen? Kyrkogrymmen påminner bland annat om Lucifer, självaste djävulen och om ett skogsrå, sjörå och ett källrå. Hur kan egentligen en kyrkogrym, olikt andra väsen, hålla sig nära kyrkan? Andra väsen skadas av kyrkklockorna. Präster, Jesus Kristus, Bibeln skad och Bibeln är emot dem. Allt som har med kyrkan att göra kan skada de flesta väsen fast inte en kyrkogrym för att denna sig sägs ha blivit inmurad i kyrk. Kofinken? Ja, det var inte för den här gången. Men kom ihåg, Jag inte var försiktig. Man vet aldrig vilket riktigt som är så som i den här myten.